Ja, jag står på 2 meters avstånd, pratar i normal samtalston och spelar in på den interna micken i kameran. Ja, den här gången spelar jag in på en VideoMic Pro som sitter på kameran, ansluten direkt in i kameran. Jag spelar in på VideoMic Pro nu också, men jag tänkte visa då hur man skulle kunna med enkla billiga medel kunna få bättre ljud på det här avståndet då med hjälp av en ganska billig mygga. Jag ansluter då myggan direkt in i min iPhone i det här fallet. Går naturligtvis lika bra med Android eller vad man nu har. Nu sätter jag på inspelningen då i telefonen. Och sen kommer jag då i efterhand att synka upp det ljudet med det som kommer i kameran. Så att sannolikt hör ni en viss skillnad mellan det ljudet som kommer från myggan nu och det som kommer från kamerans VideoMic Pro nu då. Jag tänkte då visa lite grann vad det var för prylar jag använde för att använda telefonen som ljudinspelare. Då har jag då en liten mygga här från Röde som heter SmartLav Plus. Finns på Scandinavian Photo för så där en 690 spänn ungefär. Får man den här myggan. I änden på den sitter det en TRS-kontakt. TRRS heter den. Det är 3 svarta streck på. Det här är den kontakten som man behöver om man ansluter till en smartphone, en iPad, tablet alltså, eller dator. För den möjliggör då dubbelriktad information, det interfacet. Alltså både för hörlurar eller mic. Ska man ansluta den här myggan till en kamera, då behöver man en TRS-adapter som också följer med då. Då har du 2 streck där. Så att det är det. Men i mitt fall då så ska jag ansluta den till telefonen. Och jag har ju då en iPhone. Och nyare iPhones, och det väl gäller nog Android också, så har de ju ingen audioplugg. Utan då i iPhone-fallet måste jag ha en sån här Lightning till 3,5 audioplugg. Så jag sätter i den. Sätter i TRS-kontakten där. Och sen kan jag då ta upp en app som heter Voice Memos. Det spelar ingen roll vilken app man har egentligen, men den här kan jag då spela in ljud med. Så att här ser vi då nu att jag får en waveform som visar att jag spelar in. Med den filen då, om jag för över den till datorn, så kan jag då synka det inspelade ljudet på telefonen med det ljud som den interna mikrofonen i kameran tog upp. Och då får jag ett mycket bättre ljud.